Välkomna till Bike Trollhättan, mitt namn är Kristoffer och jag jobbar som säljare här. Och idag ska vi göra en video om en jättetrevlig dammodell från det fina varumärket Rucka. Idag pratar vi om modellen Comforina. För att börja i rätt ände med den här jackan tänkte vi skulle titta lite närmare på säkerheten i den. Och den karaktäriseras av en uppbyggnad med Cordura 500D. Det är alltså glidskyddet i den, och för er som inte vet så är Cordura ett jättestarkt material. Extremt värmetåligt och väldigt slitstarkt, och det ser vi alltså genomgående över hela jackan. Om vi kollar närmare på slagskydden i jackan så hittar vi dem till att börja med över axlar, armbågar och ryggen. Och det är såklart Ruckas egna skydd, det är D3O-skydden RXTR som Rucka har tagit fram tillsammans med D3O. Och D3O är ett material som är extremt säkert och väldigt bekvämt på samma gång. De är mjuka och rörliga vid vardagsanvändning, men blir stenhårda vid ett hårt tryck. De är bekväma hela vägen till att man behöver säkerheten i dem. Level 1-klassning på dem på alla tre ställena, axlar, armbågar och ryggen som sagt. Går att uppgradera till level 2 om man så önskar. Och för att summera säkerheten så är hela den jackan godkänd med C-klassning, nivå A. Nästa detalj som jag tänkte vi skulle kika närmare på är väderbeståndet i den här jackan. Och det är såklart ett Gore-Tex-membran i den. Det är ju som bekant det membranet som Rucka jobbar med. De jobbar bara med Gore-Tex. Och Gore-Tex är ju det membranet som andas allra bäst på marknaden. Men framförallt är det också det som håller bäst tätt när det kommer till väta och vind. Vidare när vi kollar lite närmare på Comforina så är väl egentligen hela signumet med den här jackan att det är invävd stretch i den. Om vi pratar om ventilationen i Comforina så hittar man den över sidorna, precis som på den gamla modellen Elastina. Men det de har gjort nu är att de har utökat ventilationen lite, så nu hittar vi även två utsläpp över ryggen. Så totalt 4 ventilationsfickor. Fina detaljer som är bra att nämna med den här är att du får med en extra Gore-Tex-krage som sitter i en ficka här uppe i nacken. Jätteuppskattad för åkarna som återigen gillar att köra om det är tuffare väder, om det bara är kallt ute. Ligger i en ficka här som sagt, så att den enkelt kan fällas fram när man är ute på sin resa om regnet skulle uppstå. Väldigt bra, extra hög som sagt, så att du får ett bra överlapp med hjälmen så att regnet inte letar sig in via nacken och sedan rinner ner över ryggen. Och går dessutom väldigt högt upp fram till så att den täcker bra över munnen så att den kommer nästan hela vägen upp till näsan. Sen ser vi även i den här att det är ett värmefoder i den som är uttagningsbart givetvis. Väldigt varmt, så återigen bra för åkarna som vill ha en lång säsong. Kan även passa på att nämna att den här modellen har totalt 4 fickor. Så bra förvaringsmöjligheter till vad än man kan tänkas vilja med på sin resa. För att sammanfatta modellen Comforina från Rucka så är det en jättebra modell på alla sätt och vis. När vi går till med att det är bra säkerhet i den. Jättebra väderbestånd med Gore-Tex-membranet. Bättre ventilation än vad det var på föregångaren. Ett stort lyft för den här modellen tycker vi. Och framförallt invävd stretch och väldigt skön för alla åkare där ute som värdesätter komfort. Det var det vi hade att säga i dagens video om den här trevliga modellen från Rucka. Hoppas ni tyckte att den här videon var bra. Lämna gärna en like och en kommentar. Skriv gärna vad ni tycker om den. Vi är nyfikna på att höra era åsikter. Glöm inte att subscriba på vår YouTube-kanal så missar ni inte när det kommer nya bra videos i framtiden. Ha det gott. På återseende. Tack.